A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A nomad, passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. God morgon! God förmiddag! Har vi äntligen kommit fram hit till Camp Steinfjord i Norge tillsammans med Catfiskeresor. Det var en lång busstur. Det var lång. Tyvärr inte så mycket sova. Nu är vi framme. Nu är vi framme äntligen. Och vi är sjukt taggade. Och vi ska ut direkt. Ja, Emil ska med. En guide. Guide här. Vi ska ut och spinnfiska lite sej. Och hoppas att det funkar. Att de stora är igång. Att de stora är igång. Så det blir lätt gäddutrustning nu på eftermiddagen här och försöka få lite sej som sagt. Ja. Och jag tyckte även att han sa att vi skulle försöka få någon helgplundra där ute. Ja. Få något meta. Så nej, men vi kör väl igång va? Japp. Let's fish. Ja, det är taggande. Det ska bli kul. Nu är det bara vänta på den sista. Som vanligt. Som vanligt, ja. Brukar vara du. Nej. Nej, men det ska bli kul. Jag ser hur dåliga vi blir. Håll i det. Åh, fy fan vad det gjorde ont. Nej, släppte den, nej. Jag fick tre. Nej, fyra. Ja, fem har jag för fan. Jag har fem. Quick release. Snyggt. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way. Ja. Min första torsk. Och farsan dina också. Och farsan också. Det är en greppig. Åh, jag kommer till. Helvete. Åh, vad fan. Åh, jag kommer till. Åh, oh, jävlar. Oh shit. Åh fy fan! Vad fan är det här? Det här går inte. Ja men skämtar du med mig? Nej men alltså på riktigt. Jo tack. Fy fan. Jag tror inte att den är så jävla stor. Det är mitt spö som är så jävla mjukt. Nej, jag vet inte.
Den är där, där. Fick du på en mick också? De är fodralt, ja. Alltså, dra åt helvete! Den där bussresan var värt. Varenda meter! Han är här. Jag ser något. En... Det ser ut som en... liten fisk dock. Den där var ett fint. Jag får inte ta igen nu. Åh, jävlar! Fy fan! Vilken jävla fight! På en Berkley-jig. Åh, jävlar i helvete! Min kropp är inte gjort för det här. Det stora här i vägen. Ställ dem. Nej, jag orkar inte. Jag fick len. Vilken säg, grabbar och flickor där hemma i Sverige. Åh. Nu ska jag få simma hem. Det var nog större säger en jävla. Åh. Vad gör du, Jonas? Ja, jag har något på. Nej! Ja, du har fast i det. Ja, kommer den. Det var kul. Det var tungt. Då måste jag vila en stund. Båten där borta. Då börjar också dra fisk. Här är då början brå. Jag fick fisk här på metet som vi har haft i ett tag. På en makrill. Alltså, är det? Oh! Det gungar lite också. Och så såg vi en val precis också. Jag var med om mycket här på kort tid. Trött i armen är man. Redan, ja. Åh, knappt va? Åh, oh, fy fan, jag är helt slut i armarna. Jag är redan. Jag tror inte att det här är en stor fisk ens. Jag kommer sova gott ikväll. Här kommer något.
Sådär då, dag två, första heldagen. Jag satte precis ett mete. Uffe, första kastet, drog en sej. Nu är Jonas igång också. Så vi har kört ett meter just nu. Kommer nog komma ett meter till. Hoppas på lite torsk eller helleflundra på metet. Kör småsej som betesfisk. De fiskar vi upp alldeles nyss. Vad säger du, Jonas? Taggad? Ja, idag är det inte lika höga. Vågen är. Här har vi en fisk. Ska vi se. Snyggt. Första för dagen. Ja. Så nu vill jag också dra en fisk. Så nu kör vi. Let's fish. Oh. Jag tror inte det, jag tror det är torsk. Jag tror det är en stor torsk alltså. Jag ser ändå när det är en torsk här. Det är en torsk. Stor jävel. Oh. Filma honom bara. Oh, fy fan, den där är stor då. Den här var fin. 13,0 kanske. Jag har 13. Nej, den här vägen minst 14. Du är het nu. Ja. Oh. Alltså, här är mindre fisk. Då släppte vi metna igen. När Jonas hade fått sin precis. En fin torsk hade han. Och nu huggde igen. Jag tror att det är en torsk till. Men det är sjukt starka fiskar. Det är en mindre fisk än Jonas fisk. Nu kommer den här. En torsk. Ja. Den långa. Den långa. Fränt. Ja, roligt. På metet igen. Så nu hoppas vi att det kommer igång ännu mer. Tidvattnet har precis varit på sin peak. Så att det ska vara bra nu, säger de. Ja, kör vi. Ja, men ska jag börja. Emil Spångberg jobbar som vd på Camp Steinfjord. Och är med som delägare på catchfiskeresor tillsammans med Jens. Ja, Jens Backos driver catchfiskeresor. Och har förmånen att komma till den här vackra platsen och Camp Steinfjord som Emil då driver. Cut. Nu tar jag. Nu tar jag. Arbeta. Ja! Jag tror att det är helvete. Ja, du får hoppa på det. Det är helvete. Och sen över 8. Jag tror det är en loop. Kan du ta ner mitt på? Vanligt med hälften där. Ja. Runt den här.
tungt, Jonas. Nej, det är för att vi alla står fram typ. Så vi går vidare bak. Eller givaren. Givaren är ovanför vattnet. Nej. Det är kul. Ja, det är ju kroken eller ska jag ta den? Nej, men det är officiellt. Ja, inom munnen där. Men det är jävla kul. Ja. Nej! Riktigt av, ska jag kunna hålla den där? Jag har allt drag. Så länge du får upp den så får du gärna bryta av spöt. Det är de meterna jag får ta den sen igen. Men det är sjukt. Tredje nedsläppet och direkt typ. Blir stark. Nej! Är han kvar? Perfekt. Dubbel upp på meter. Nu borde vi fan se den här snart. Första för resan. 96. Ställa upp då. Fan vad kul. Det här var ju workligt på flera gånger. Ja. Riktigt tung alltså. Grattis. Ska du bada? Ja. Gört bara. Känns det? Jag kan inte skära dig på den. Det var varmt och skönt va? Ja, verkligen. Allt har varmt. Nu måste vi ju. Så får vi kolla igenom spöna lite. Så vi går igenom här. Jag går igenom första spöt. Och det här är ju ett regiment 3 för båt. Med en riktigt bra rulle. Knarr på. Som man hör. När det hugger. Och på de här spöna har vi faktiskt kört mete. Det är i alla fall ett mete med ett blöj och en cirkelkrok här på toppen. Det svåraste med det här är att man inte får göra mothugg. Man ska bara veva. Och det är jättesvårt för en gäddfiskare att komma till. Och det andra spöet som också är från Penn som vi kör med, det är ett haspelsätt. En Penn Spinfisher 6500. Spöet är ett Overseas XT upp till 120 gram. Det här funkar utmärkt att kasta med också. Men vi har kört lite tyngre riggar som vi släppt ner vid båten mot botten och bara jiggar lite. Haft lite hugg och fått några lubbar på det här. På det här kör vi en 036 lina från Berkeley. Tafsen vi kör är 1,2 eller 1,4 mm fluorkarbon som vi då knyter betet i och även knyter på här uppe på huvudlinan. Här var en knut som jag vet inte om det syns. Som guiden visade oss, för att de vill helst inte köra med fjäderringar eller lekande, för att då finns det en till länk som kan vara dålig. Så att därför kör vi knutar och de har funkat riktigt bra faktiskt. Vi var lite skeptiska i början av veckan när vi
när de sa att vi bara skulle köra knutar. Men det har funkat bra. Både hälleflundra och stor sej och stor torsk har vi lyckats fått på knutarna. Så att den här knuten tar jag nog med mig hem också till gäddfisket. Det enda är att man måste sätta på en pärla här också. Annars svivar vi in det i ugglan hela tiden. Men så det är det. De spöna vi kör mest med. Vi kör även lite lättare gäddutrustning på sej och spinnfiskar. Som har varit riktigt effektivt och sjukt roligt på lite lättare grejer. Så att ja, nu får vi vänta ut ovädret lite. Käka lite lunch och snacka lite skit. Så drar vi ut och tar lite stor hälleflundra sen tillsammans med Emil. Det är en liten fisk. Nej. Det är ingen helle i alla fall. Nej. Ja, skulle tro det. Liten torsk. Inte det vi är här för just idag, men fisk i alla fall. Åh, där är det. Det här är nog en hälleflundra. Kanske inte. Nej, nej, nej. Var tung igen. I där i, tror jag. Nej, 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 nej. Alltså. Men jag vet inte om det är botten. Har du mick på? Ja, men då måste jag ha en mick också. Alltså, är det här en fisk då är det en stor syn i helvete alltså. Det känns som att jag sitter i botten, alltså så är det. Nej, jag vet. Jag har kramp i mjölksyra.
Åh, fy fan! Jag kommer här. Nu kommer han. Jag tror det. Vi bytte plats. Vi skulle åka hit i morse. Men det var för mycket vind och vågade. Så vi kom inte ut. Men sen tog vi beslutet efter en stund att vi skulle dra hit. Där Jonas drog sin älgflundra. Och första nedsläppet på metet. Så klippte det där. Han är förbannad också. Oh. Vilken jävla torsk, hörni. Så jävla roligt. Vadå? Jag kan inte just nu. Bra, när jag fick upp massor. Ja, bra. Fan vad coolt om det skulle vara en på spinn som jag pratade så mycket om. Ah, här. Nej, jag sitter i metet. Förbannade skit. Nej. Tack. Aj, nej, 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 nej. Ja, man går. Får din andra helle för resan. Om det är det. Jag kan få en om det 20 kilos sägarna. Åh, min axel. Han går. Vad tror du att det är, Emil? Ja, jag tror att det är en lite mindre flundra. Typ sen 80-90 fisk kanske. Jag vet, det går inte att lyfta den ens. Jag tänkte dra sig på kameran på disk. Ja. Nu borde han komma snart. Det är bara att ta koken bakom den. För att ha den. Här har jag tagit samman. Det är som sist pratade om. Ja. Det är mycket flundra här ute. Jag får ofta vad jag ber om. Nu kommer den. Ah, du, det där. Är det en torsk? Nej, nej. Nej, det är det inte. Är det en säg eller? Kanske. Eller torsk? Torsk. En torsk, tror jag. Stor torsk. Nej, säg. Det är en stor säg. Hur stor? Den är stor. Över 12. Det är ja. Nå. Den är tjock. Jävlar, vad fet han var! Det ser ut som en jävla säl! Var det en bra fight? Ja. Var det värsta jag har känt, alltså. Fy fan. I was in the dark against it all, but made it through the day, cause I found my way. I found my way. In bad times, I know I'll be okay, cause I found my way. I find my way.
Jag har... Nej! Ja, nej! Jo, nu! Nej! Jag också! Jag också! Jag också! Åh, oh, fy fan! Åh, oh, dra mig baklänges! Ah! Oj, oj, oj! Oh, shit! Åh, oh, fy fan! Ja, din drar som fan ju. Veva direkt i ytan. Ja. Åh, fort som fan. Vi byter plats. Ja. Är det jättestor eller? They have fish in the other boat. Ja. Jag också. Jag körde botten, men han tog på vägen upp, men... Det här är inte... Jag tror det här är torsk. Lite. Han är under det var han säger. Han har svalt min paddel. Det var en bra början hade vi. Nej, den här är liten alltså.
känner huvudskaken. Då sitter vi här slitna och trötta efter en veckas fiske här i Nordnorge tillsammans med catchfiskeresor. Ja. Riktigt slitna nu. Ja. Vi gick upp lite tidigare i morse. Ja, vi åker hem idag, eller alldeles strax. Så vi gick upp, vi var ute på sjön vid 6, eller havet. Så vi är lite trötta. Men det var en sjukt rolig vecka. Det var både varit mycket fisk, sen det var det svårfiskat. Och sen har det varit mycket fisk igen. Vi började i söndags med väldigt mycket sej tillsammans med Emil och lite torsk. Ja. Och då var det ju 3 timmars fiske och fisk på nästan varje kast. Ja. Det var en rolig vecka som sagt. Ja, mycket sej. Mycket sej, otroligt mycket sej. Ja. Och du en hälleflundra. En hälleflundra, 96. Det var roligt. Det var kul. Så. Och farsan fick en stor torsk. Ja. 13-1. Ja, och jag är en på 12-7, tror jag det. Ja. Och sen några sejar över 10 också, så det var då kul. Ja. Ja. Så gillar ni det jag sett, glöm inte att tumma upp klippet. Prenumerera på YouTube-kanalen, så ses vi i nästa film. Let's fish.